Hejsan! Vi har släppt version 26.2 av MOOC-systemet och här ska vi gå igenom nyheterna med den här uppgraderingen. Första är nya datorkällor. Vi har förutom dagens MOOC-boxar 2 nyheter. Det första är MOOC 4.0 Mini som är en trådlös enhet som kan ta in signaler från er maskin eller andra givare. Den andra nyheten är OPC UA som gör att er MOOC-server kan tala direkt med maskinen eller andra industrisystem via det här protokollet. Och i de fallen behövs ingen extra hårdvara för att ta in datan till MUR. Vi har mycket uppdateringar på underhållsmodulen i MUR-systemet. Bland annat så har vi gjort det lättare att få en översikt på vilken komponent som är vald. Vi har infört kategorier för underhållsaktiviteterna. Och slutligen så har vi en statusrad som visar vilken fas en underhållsaktivitet ligger i. När ni planerar aktiviteten sen så har ni möjlighet att lägga till underuppgifter. Och dessa underuppgifterna kommer sen vid utförandet att kunna bockas för allt eftersom de är slutförda. Aktiviteterna kan sedan tidigare läggas upp på schema för repetition. Nu kan man dock även göra en veckovis repetition som förekommer flera gånger i veckan. Till exempel 3 dagar i veckan, måndag, onsdag och fredag. Tillbaka till infoskärmen så har vi nu som standard att när du öppnar en infoskärm så zoomar den så att infoskärmen anpassas till sidan. Och vi har också gjort det lättare att komma åt verktygsraden när man jobbar i fullskärmsläge på till exempel en touchskärm. Nyheter på infoskärmen är annars tidsintervall. Här kan man nu ange klockslag på intervallen. Som exempelvis här har vi byggt upp olika rapporter timme för timme. För de som kör med nattskift och har sedan tidigare använt offset för dygnstart så finns den kvar. Och då kan man kombinera den med de här nya klockslagen för att få en rapport på rätt intervall. Oavsett hur man använder dessa så jobbar de fortfarande i kombination med skiften. Så antingen exkluderar man skiften helt eller får man se till att man har skift som överlappar de tidsintervall vi väljer här. Och slutligen har vi en liten mall för att bygga dessa knapparna som man kan gå framåt och tillbaka till. På terminalfunktionaliteten så har vi utökat direktkodningsalternativen. Tidigare kunde man antingen ha en manuell val av stoppkod som man sedan bekräftade på en av knapparna här. Eller så kunde man ha en direktkodning som kodade in hela stoppet på en gång. Sådär. Det som skiljer nu då är att nu kan man även ha direktkodning. Men som istället för att koda hela stoppet så kodar den från och med nu och framåt. Och vill man ändra ett befintligt stopp så kan man sedan tidigare markera det och ange den nya stopporsaken. Vill man ändra över ett större intervall så tar man och markerar ett stopp och så justerar man klockslaget här så att vi kör från 9.30 och framåt. Det som kommer hända nu är att nu kodar vi alla stopp inom det intervallet förutom körintervall. Det kan man välja att skriva över kör också, vilket man vill göra till exempel när man har gjort testkörningar som inte har producerat. Och då gör vi på samma sätt. Markera ett stopp. Ange ett intervall. Och sen använder vi den andra knappen där vi har stängt av inställningen att bevara kör.
och då blir hela intervallet kodat utan att kör förekommer. Nästa del på infoskärmen, det är live-rapportvärden. Och här ser vi, sedan tidigare har vi live-status och tid på stoppets längd eller körningens längd. Men vi har nu även nyheter på räknare och analogvärde. Live-räknaren visar räknarvärdet som hela tiden uppdateras så fort det kommer en ny puls. Vi ser även en annan räknare som kan visa hur lång tid som har gått sedan senaste pulsen. Och det relaterar nära till cykeltiden, så att så fort en puls kommer så får vi det här värdet över på cykeltiden. Cykeltiden är dock mer noggrann i sin mätning. Den sker på boxen, så att speciellt när det är snabbare förlopp, då kommer cykeltiden visa mer exakt resultat jämfört med räknaren där uppe. Och inversen till cykeltiden, det är takten, får vi upp på samma sätt. Och varje gång vi får en puls så mäter den tiden mellan de två senaste pulserna. Och på så sätt kan vi få en livevisning av hastighet. Och likaså har vi ett värde på analogen som också uppdateras med varje sampling. Och den sista nyheten på infoskärmen, det är möjlighet att skriva egna formler för rapportvärden. Och som exempel har vi en räknare här på 71 000. Och vill vi skriva det som i 1071 istället för, så får vi dela med 1000. Och det kan man göra på flera sätt. Vi har det klassiska sättet när man gick in och anger en skalfaktor. Nu har vi förutom multiplikationsfaktor också en divisionsfaktor så att det är lättare att skriva talen här. Ett annat alternativ som är nytt här, det är att använda formler istället. Ser vi här hur vi gjort på det sättet. Då har vi rapportvärdet, men istället för att välja räknare med skalfaktor så väljer vi formel. Och i formeln kan vi själv sedan skapa uttryck så att vi till exempel här tar räknarvärdet delat med 1000. Detta kan utökas ytterligare så att vi tar formelvärdet inte i rapportdelen utan direkt i textdelen. Då har vi samma formel här för att beräkna räknaren delat med 1000. Fast vi också i samma formel här formateringen av talet. Fördelen med formlerna kommer när vi börjar kombinera olika rapportvärden med varandra. Till exempel här så tittar vi på stopplängden. Vi vet sedan tidigare kan vi få ut hur många stopp som har förekommit av en viss stoppkod. Och vi vet hur lång tid den stoppen av den stoppkoden har tagit över rapportdagen. Och genom att ta längden delat med antalet så får vi medellängden per stopp. I det här fallet 4 sekunder. Och för att kunna beräkna det så har vi använt en formel som vi kallar här medellängden. Vi ska ta och titta på den. Och här tar vi då totala längden för stoppet delat med antalet stopp. Så får vi totala värdet på 4 sekunder. Ett annat beräkning som kan vara intressant, det är att räkna ut skillnaden mellan två räknare, det vill säga två olika maskiners räknartal. Vi har två stycken här, en som räknar ingående artiklar och en som räknar utgående. Och genom att ta den ena minst den andra så får vi information hur många som är under produktion just nu. Och den beräkningen kan vi kolla här på rapportvärdet formler. Så vi har ingående minus utgående. De här är väldigt kompakta så vi ska expandera dem så kan vi se hur de är konstruerade. Och de är två
nästintill identiska räknare. Det som skiljer är rapportparametrarna. Den ingående bygger på en viss maskin, medan den utgående räknaren har vi ställt in en annan maskin. Och gör man inte maskinvalen här så hämtas de från föräldragrupperna som i övrigt på infoskärmen. Och ett annat exempel kan vi jämföra två tal. Fast istället för olika maskiner så tar vi samma maskin, men vi jämför räknarvärdet, dagens räknarvärde jämfört med gårdagens. Så här jämför vi tisdagen och måndagens värden. Vi ser att tisdagens är något större än måndagens och här har vi då räknat ut exakt skillnaden på 1163. Den beräkningen kan vi titta här på och ser vi att vi räknar ut dagens räknarvärde minus gårdagens. Och det som skiljer dessa två är återigen en förändring i intervallsparametern. Det här blocket kan vi sedan utöka ytterligare för att, som vi ser här, få ut det i procent istället. Då har vi utökat formeln så att vi tar skillnaden mellan dagens och gårdagens och så delar vi det med gårdagens värde så får vi det i procent. Gånger 100 så får vi det i hela procent. Och med det har vi visat de största nyheterna som finns i version 26.2. Det ni har sett här idag på infoskärmen finns som mallar som ni kan klicka på länken så hittar ni dem för nedladdning.